Och nu hör ni, är vi framme vid eftermiddagens höjdpunkt skulle man kunna säga. Det är utdelningen av Publishingprisets Grand Prix inom områdena film och webb. Mm. Och vi börjar med Grand Prix film. Juryns motivering lyder: för ett filmiskt uttryck med fint foto och suggestiv färgskala. Bra på alla sätt. Vinnaren är: ingen elev ska behöva känna sig otrygg. Vi har vunnit Grand Prix i Svenska Publishingpriset för vår film som vi gjorde tillsammans med Kärnhuset för Skolinspektionen. Och juryn säger någonting om att den här filmen, den hade en väldigt speciell idé. Kan du berätta någonting om hur den växte fram? Ja, vi tog ju fram den. Det var ju via Kärnhuset också. De hade grundidén och sen så satt vi och kom fram till hur vi skulle göra den här på bästa sätt i filmat material. Det är ju en film som griper tag och berör på ett annat plan. Och ändå är den väldigt kort och rapp. Liksom. Hur tänkte ni där? Ja, men vi ville väl ha en film som kom snabbt till kärnan eller till saken, men ändå som var lite som var överraskande och hade lite effekt. Och då hade ju Kärnhuset den här idén om att det skulle vara en tjej som simmade runt i en pool som skulle se ut som en chattbubbla ungefär. Och vi hittade på en lösning för att göra det visuellt på ett effektfullt sätt. Hur kommer den här filmen att visas och användas? Den har visats online då, på webb, spridits i sociala medier och sen har den visats i, den används i skolor fortfarande. Och sen så visades den på TV4 som de pratade om i morgonsoffan. Och vad betyder det för ProLounge att ni får den här nu för bästa film så att säga? Men det är ju superkul och känns ju klockrent för oss. Det här är precis den typen av film som vi tycker om att göra och som vi är bra på att göra. Som har ett liksom visuellt starkt hantverk och som är någon slags blandning av information och kortfilm. Eller vad ska man säga? Liksom. Ja, dramatiskt. Mm. Jättebra jobbat hörni och en god sak. Toppen. Tack så jättemycket. Ja.